Den här säsongen har Martin och Karin testat över 30 olika spel. Och det börjar med att Martin testade X-Files. Jag tycker att X-Files-känslan är väldigt påtaglig, alltså det är väldigt fin grafik. Man springer några gånger, skjuter er fiender, samma ammunition, samma vapen och liv. Där rymdskeppen flyger och far bland galaxer och asteroider, det är precis vad det här spelet handlar om alltså. Och jag tycker att det här är ett av de bättre plattformsspel som har släppts på PlayStation på senare tid. Jag tycker inte riktigt det här var jättebra. För att det är lite segt. Det är ett kickerspel eller beat-em-up-spel som det är mest känt för att det är väldigt lättklätt. De har alltså återskapat hela konungarnas dal. Så du kan så vandra runt i de här gamla gravarna och se hur de såg ut på den tiden. Det tillför inget speciellt nytt. Det är väldigt långsökt. Är det bra? Ja, enormt bra. Det är ett gjutet köp. Det här är det bästa spel som gjorts inom snowboard-genren. Tecken 1, tecken 2, tecken 3. Colin McRae Rally. Det är en riktig höjdare faktiskt. Det här är ett gammalt spel. Men det ska släpas en tvåa. Och jag säger att det är nog lovande för er som gillar lite mer de lätta tagen. Väldigt bra äventyrsspel. Vad är det för slags spel? Det är ett plattformsspel, så här lite gulligt, sött. Men ibland så räcker inte det där gulliga till. Ja, för det är ett väldigt bra rollspel. Det finns hela den här biten med karaktärsframställningen är väldigt bra. För det finns väldigt många alternativ. Man kan spela olika raser. Nice to have you with us. This is Jim Houston. And I'm Daryl Ray. Let's drop the puck. NHL 99. Nice to have you with us. This is Jim Houston. Man ska simma runt i form av en delfin, samla in ljudsamples. Och sen skapa ett eget musikstycke. Jag hade väldigt stora förväntningar på det här spelet. Och tyvärr, nej, de lever inte upp till det. Kula World. Det är ett slags pusselspel. Ja, precis. Ett 3D-pusselspel. Det är ett måste att köpa det här spelet om man gillar den typen av spel, så att säga. Och du ska bygga järnvägsnät, köpa tåg, handla med aktier, låna pengar. Allt för att slå ut din motståndare ekonomiskt. Du ska lösa 3 mordfall. Det ska inte vara omöjligt. Och det får du göra. Man får vara lite klurig när man löser de här fallen. Comment as the events unfold. Mark? Well, they're two of Europe's top sides and neither lacking in attacking options. One thing's for certain, we'll see a few goals. Det här är givna köp för alla Nintendo-älskare. Heja! Kotti! Bumblebee. Okej. Och det är ett stort spel, det är många speltimmar och såklart är det relativt svårt också. Hur var det nu att testa alla de här spelen, hur många som helst? Ja, det har varit helt fantastiskt. Det är ju alltid så att i mitten på hösten så är det en liten svacka och det har varit lite segt. Va? Men i början på säsongen och sen fram till jul när alla stora julsläpp kom och sådär, då var det ju underbart. Det är mycket bra spel. Då var man ju i paradiset, absolut. Vilken var din favorit den här säsongen? Det var svårt, jag valde mellan många. Men till slut blev det Tekken 3 och Zelda som jag har här. Helt fantastiskt spel. Så det blev Zelda som du valde? Ja, det är ett familjespel, ett spel för alla åldrar. Stort är det också.